Hej allesammans, kan det vara så att vi tittar på årets bästa adventskalender? Alltså det är mycket möjligt, det här är alltså en utav två adventskalendrar ifrån Kix. Förra året gjorde Kix någonting som jag aldrig har sett maken till när det kommer till adventskalendrar. De har gått från ganska tråkiga, mediokra, rent av dåliga kalendrar till att vinna hela jävla spelet förra året. De hade en röd och en blå förra året. Blå var hudvård och den röda var typ verktyg, smink etc. Jag har fått tag i ena den här. Den här i inspelande stund släpps officiellt imorgon. Det gör också sminkvarianten. Tyvärr så är sminkvarianten lite försenad, så jag kommer inte kunna öppna den förrän på måndag. Det jag kan säga är att jag tror att vi kan avgöra ganska fort om årets hudvårdskalender, som det här är ifrån Kix, är lika bra som förra året. Så kan jag med gott samvete rekommendera båda, utan att veta någonting givetvis. Annars får ni hålla er till måndag med den videon. Jag har också en av varje att tävla ut till er, så på den här videon kan du vinna en sån här. Och jag är omåttligt taggad, alltså jag är så taggad. Det här är antagligen i alla fall topp 3 mina mest taggande kalendrar från i år. Så jag vill påminna er om att alla regler för att få chansen att vinna den här finns i beskrivningen. Och jag vill också jättegärna påminna er om att om ni köper den här eller några andra adventskalendrar, att klicka på min reklamlänk här nedanför, så att jag får en del utav det ni köper, alltså en provision för att ni går via min länk. Det betyder jättemycket för mig. Det är också ett sätt för att finansiera hela den här galna resan med alla hundratals kalendrar som jag köper hem till den här säsongen. Men nu ska vi öppna årets adventskalender. Här står det då: just for you, from tip to toe. There's only one of you and there will never be another. Make sure to be the you that you truly are. Spoil yourself with this holiday countdown filled with 24 days of deep caring favorites for all of you. Och så står det Kix då. Alltså jag är så taggad. Alltså jag vill hålla den så här, men då kommer jag behöva använda en öppna lucka varje gång. Blir vi inte tokiga då eller? Jag tror jag ställer den så här, jag är ledsen. Jag är i alla fall så jävla taggad. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och låt oss hoppas, be till gudarna nu, att den här är lika bra som förra årets hudvårdskalender. För att den var så jävla bra. Och ni, alltså jag kan inte, mängden utav människor som köpte den här kalendern och var nöjda förra året är crazy. Crazy! Är det ett lager eller? Jag ska bara kolla. Jajamän. Låt oss öppna lucka nummer ett i Kix hudvårdsadventskalender 2022. I första så har vi en gammal goding som är i många kalendrar. Det är inte den första vi får i år och det är antagligen inte den sista. Det är ifrån Clarins, det är deras Beauty Flash Balm. En multi hudvårdsprodukt som inte bara är återfuktande utan också utjämnande, sitter jättefin under makeup, fin som dagkräm, fin på torra grejer, på nagelband, på torrfläckar, you name it. En riktigt bra grej som väldigt många människor skulle tycka om. Vad har vi? Lucka nummer två då? Åh gud, snabb, jag slappar redan bort med två. Det är en stor. Åh, jag är så taggad, jag kan inte släppa det här. Det är ett full size serum från Skincrete. Okej. Alltså jag är så taggad. Kix har så jävla mycket bra produkter hörni. Nästa produkt då är Skincrete Hydra Infused Face Elixir. Det är min favoritprodukt ifrån Skincrete. Det är ett djupt återfuktande serum som också jobbar med typ att huden ska kännas plumpad och spänstig hela dagen. Supertrevligt, alltså det är verkligen supertrevligt återfuktande serum. Jättefin under makeup också. Absolutely like it. Jag gillar mycket från Skincrete. Jag brukar få frågor emellanåt vad jag tycker om Skincrete. Jag tycker generellt att de gör väldigt bra grejer. De har väldigt hög andel naturliga ingredienser. Så om man är lite känslig mot eteriska oljor och sådär, så kan man vara lite kinky, men jag har inte haft några problem överhuvudtaget med Skincrete produkter förutom de superstarka syrorna, och det har inte med Skincrete att göra. Eller jo, det har det ju såklart, men det har med att det var väldigt starka syror. Lucka nummer tre är också en stor lucka. Här har vi sheet masks. Nej, det är ögonmaskerna! Woo! En av de bästa grejerna ifrån Beauty Act. Beauty Act är ju Kix egna sminkmärke och de har ju också hudvård. Och det här är deras Ultra Plump Eye Matte Patches.
Och om ni bara öppnar min låda här så har jag ännu fler. Alltså jag använder de här hela tiden. Det är, oj då, nu ska vi se om jag kan stänga min låda. Något utav de bästa grejerna även från Beauty Act. Jag älskar att de har tagit sina bästa grejer. Skittrevliga, väldigt återfuktande, väldigt plumpande. Super excited. Många kalendrar, de flesta faktiskt har bara en. Eller kanske två. Men de har hela tre uppsättningar i den här luckan. Vilket jag tycker är svinbra. Alltså verkligen. Gud, Kix, jag kissar ner mig. Okej, gör inte det, Margareta. Det blir så jävla dålig stämning på video. Men alltså, hoho, från my friend. Hur ofta brukar jag säga att jag älskar den här då? Det här är Estée Lauder, deras Advanced Night Repair. En av världens mest omtyckta och en personlig favorit igen ifrån Estée Lauder. Det är en ganska liten storlek, ingen superliten men liten, 7 ml. Det är definitivt tillräckligt att ni kan skaffa er en bra bild på serumet. Supertrevligt återfuktande serum igen. Väldigt barriärstärkande. Brukar alltid prata om. Jag hoppas att det kommer även i år. Estée Lauder brukar ha ett julkit som jag också brukar öppna på kanalen. Och den är otroligt prisvärd. Och då är bland annat alltid en full size Advanced Night Repair i. Och ett fantastiskt litet sample. Vi har ändå flera stycken full-sizer vid det här laget. Det gör mig glad, hörni. Kix visar vad skåpet ska stå, alltså. De har verkligen tagit åt sig av kritik och gjort saker bättre än någonsin. Låt oss hoppas att den här, monsun är det här. Monsun då, ifrån märket Monsun, som vi fått deras body serum. Det är deras Sunday Sublime med repairing oils, deras body serum. Det är som en väldigt, väldigt lätt eller rinnig gel som är superåterfuktande. Och den har också saker som mandelolja och squalin som ska verkligen mjukgöra huden. Skittrevlig och doftar magnifik, väldigt så mandligt liksom. Jättekul, jag tycker jättemycket om Monsun också. Lucka nummer 6. Eller är det lucka nummer 6? Ja, det är det. Har vi här då? Det är något bubbis. Bubbis. Åh, lilla bubbis. Filorga är alltid med på ett hörn och det är alltid bebisstorlekarna. Under alla år har vi aldrig fått en stor storlek från Filorga. Det här är Filorgas Oxygen Glow Super Perfecting Radiance Cream. Har också pratat om den här en hel del. Det var ett tag sedan jag hade den i full storlek, men det är en väldigt lystergivande dagkräm. Och Oxygen Glow-serien ifrån Filorga är nog min favoritserie. Kanske Time Filler. Jag vet inte, de kanske tar vad heter det, pallplatsen båda två ifrån dem. Men den är trevlig. Väldigt litet sample. Men fortfarande en trevlig produkt. Så jag är inte arg över det ändå. Oj, vi har fått en hårprodukt. Åh, vad roligt, den här är jättetrevlig. Det här är Briogeo, jag kan aldrig uttala det. Och det här är en deep conditioning mask. Och den här passar jättebra för typ väldigt många hudtyper. Eller hårtyper, förlåt. Lockigt hår i dess olika spektra. Men också torrare behandlade hår. Väldigt djupt återfuktande. Inte speciellt dryg som produkt tycker jag. Men den luktar jättegott, den är väldigt bra. Och det här är ändå en ganska schysst storlek. Den här kommer räcka er quite some time. I alla fall 6-7 duschar kanske, jag gissar lite. Alltså det är ju omöjligt att säga beroende på hur långt hår ni har och sådär. Men typ 6-7 duschar skulle jag säga. Super trevlig. Det är en av få saker som jag faktiskt har testat ifrån Briogeo. Så jag kan inte säga om det är min absoluta favoritprodukt för dem, för jag har inte testat super mycket. Men den är jättebra. Så det är kul. Kul med någon hårvårdsprodukt tycker jag. Bara det inte blir för mycket sånt. Jag tror kanske att folk som vill köpa en hudvårdskalender inte vill ha för mycket annat liksom. Lucka nummer 8. Ifrån Beauty Act igen, vi har fått deras Micro Melting Cleansing Balm. Återigen, supertrevlig produkt ifrån Beauty Act. Det är alltså en oljerengöring som kommer ut som ett balm, smälter i handen. Och till en olja liksom, och löser upp smink, solskydd, allt sånt. Återigen, en av Beauty Acts bättre produkter. Jag tycker inte att den är jättedryg, det är det som får lite minus för mig. Jag tycker att den är bra, jag tycker att den tar bort smink fint. Den har ingen parfym, alla sådana där grejer. Men den är inte jättedryg. Jag tycker att jag behöver ganska mycket produkt. Det kanske bara är personlig preferens. Plus att jag har ju alltid väldigt mycket smink på mig. Och väldigt så här long wear, lasting, matt. Alltså förstår ni vad jag menar? Den här typen av makeup som är tung liksom. Så kanske är det. Du kanske upplever den som dryg. Men den är bra. Och inte speciellt dyr. Så det är ju nice. Var det 8? 9 nu då? Cheek mask. Där har vi fått en däremot. Ska se här. Det är också ifrån Beauty Act.
Ska vi se här. Det är Beauty Acts Even Skin Solution Sheet Mask Retexturizing Calming med niacinamid och zika. Niacinamid är ju en ingrediens som jobbar med att jämna ut huden, får den elastisk så att porer och sånt upplevs mindre, stärker hudbarriären, supertrevlig, och zika är ju väldigt lugnande och så. Jag tror inte att jag har testat just den här Even Skin Solution. Tror inte. Jag har testat några av sheetmaskerna, de har mycket serum, de sitter väldigt fint, de har fin passform på ansiktet. Så ja, det är kul. Det tycker jag. Inte helt konstigt heller att vi får en i en lucka liksom. 10. Jag vet inte. Vad är det? Boobies. Du är söt. Jag gillar dig jättemycket. Här har jag fått en till storsäljare. Det känns som att Kicks har satsat på storsäljarna. Det här ser ut som att det är en liten burk. Det är 7 ml så den är ganska liten. Men det är en ögonkräm. Och det här är Kiehl's Creamy Eye Treatment with Avocado. Och om ni såg min video där jag öppnade Kiehl's adventskalender, så vet ni att det här är en av mina favoritprodukter även ifrån Kiehl's. Återigen, de har prickat verkligen bästsäljarna från varje märke, vilket jag tycker är ett jävligt smart kort på en adventskalender. Men det är en väldigt tjock och rik dag, ögonkräm som verkligen återfuktar på djupet. Älskar. Bebisstorlek. Alla saker som är från andra märken än Kicks egna typ är ganska små. Förståeligt. Värdet blir betydligt högre när de kan ta på sina egna marginaler. Men det är, nu tog jag 12, vi är på 11 bara. Men det gör inte mig någonting, jag är okej med det faktiskt. Sen har vi ifrån, de här tycker jag är så tråkiga. Varje år samma sak, det här verkar vara en ny sort dock. Det här är Elizabeth Arden, de har såna här kapslar. Och det här är då en ny som heter Hyaluronic Acid och Ceramid Capsules Hydra Plumping Serum. Inte testat, jag vet inte vad jag tycker om det här konceptet. Jag tycker nog egentligen att det är lite coolt, men samtidigt så tycker jag inte riktigt det. I don't know. But still, it's fine. En rolig produkt ändå, måste jag väl ändå säga. 12. Skin Treat. Vad har vi fått ifrån Skin Treat? Åh, vi har fått en fotkräm ifrån Skin Treat. Det är deras exfoliating AHA, BHA, PHA foot cream. Alltså en exfolierande fotkräm. Och det är ju, för er som inte har följt mig på Instagram eller inte bryr er om vad jag pratar om där, vilket är helt okej, så har jag haft hälsprickor i sommar. Och det har gjort så fruktansvärt ont. Och det som har hjälpt mig allra mest, förutom att verkligen smörja och så, det är just en exfolierande fotkräm som verkligen liksom kommer ner på djupet så. Superkul ifrån Skin Treat. Kul med lite annat också än bara till ansiktet tycker jag. Återigen, även om jag tycker att majoriteten ska vara klassisk hudvård. 13 är vi på, va? Jag hoppas det. Vad har vi här då? Åh, lilla bebislankommen. Här har vi fått då Estée Lauders största största, jag vet inte vad man ska säga, kompanjon är det ju inte. Men gud, vad heter det? Konkurrent! Det är nämligen Lancôme's Advanced Genifique Serum. Liknande Estée Lauder's Advanced Night Repair. Jag har öppnat Lancôme's adventskalender och den kommer på min kanal närmaste dagarna. Och där pratar jag lite mer om den här. Det var bara det att den här Kicks kommer och ni är så ivriga på den här så ni kommer få den här först. Men den kommer också där jag pratar lite mer om Lancôme's produkter. Men den är nice. 14. Åh, lilla bebisen. Det är lite mer bebisar i år, eller? Än vad det har varit tidigare, eller förra året, eller? Alltså, den är väldigt trevlig hittills, men lite mycket bebisar. Vi har fått Blue Therapy Night Cream från Biotherm. Biotherm är inte mitt favorit märke. Faktiskt. Jag tycker inte de är svinbra, måste jag säga. 16, 15. Jag sitter och tänker på exakt vad det var i förra årets kalender. Sedan har vi fått ifrån Redken, också en hårprodukt. Redken Multi-Benefit Treatment for all textures, hair textures. 25 benefits multibehandling. I have not tried this, men Redken är ju, åh, vad gott det luktar. Redken är ju väldigt trevligt märke, men jag har faktiskt inte testat så jag kan inte svara på det. Vad jag tycker.
Kom igen nu, ta lite revansch nu, Kix-kalender. Bara lite, lite. Så vi med gott samvete kan säga att ni slåss om toppkalendern i år. Världens största kartong för den här lille. Skärte. Inte kul, tycker tant. I 17 så har vi i alla fall Confidence in a Cream ifrån It Cosmetics. It Cosmetics är ett superhärligt, superbra märke. All deras hudvård, eller typ allting, inklusive deras smink också, har ganska mycket citrondoft. Och det är inte allas favorit. Den här är trevlig, väldigt fin under smink. Men jag har lite svårt för citrondoften i den. Lite snål storlek. Nu är jag lite orolig, måste jag ändå medge. Vad vi ska tycka här. Vi är bara på lucka 18, så jag ska inte... Nej, jag hoppade över 16. Jag ber om ursäkt. Jag tar 16 först, jag är ledsen. Inte meningen att göra er ledsna. Eller var det? I den så har vi ifrån Monsoon deras overnight hand treatment. Även den i fullstorlek. Alltså en fullstorlek handkräm. Det här är crushed citrus och crisp grass. Den här har också mycket citrusdoft. Den doftar väldigt härligt och väldigt fräscht. Jag tycker om mycket doft i just handkräm och så. Det är väl nice. Nu ska vi ta den här som vi var på. Förlåt, 18. Det här måste vara något nytt ifrån Budgie. Det här har jag missat annars, för de har blivit förpackade kanske bara. Nu när jag tänker efter. Det här är i alla fall ifrån Budgie, deras Glowy Cactus Extract Face Serum Mist. Och nu blir jag osäker. Ska jag gräva fram den? Ah, jag är lite osäker, orkar inte flytta undan allt här nu. Men de har haft den här innan. Det här är alltså en ganska flötig face mist som är fantastisk. Men frågan är, de har bytt förpackning ser jag. Men frågan är om de har bytt innehåll också. Jag hoppas inte det. Men den här är supertrevlig. Kul också med en ansiktsmist i full storlek. Jag var rädd att vi inte skulle få något Budgie. Budgie är ju, jag tror, Beauty Act och Budgie är mina favorit Kicksmärken och flare. Oh fuck. Bam Bam Cream, varför kunde vi inte fått en större? Det här är i alla fall Bam Bam Creamen ifrån... Sol de Janeiro är superpoppis, jag älskar den, formen är fantastisk, luktar skitgott, du vet, kokos och sött, hela den grejen. Absolut ljuvlig, alla deras doft är för sig väldigt, väldigt ljuvliga, förutom den turkosa, inte min favorit. Så det var roligt, ganska liten storlek dock på kroppskräm, det är ja, inte så jättemycket i den. Men ändå en rolig produkt som jag tror många skulle tycka om. 20. Har vi något från Nuxe? Vi har fått det från Nuxe, deras hand och nail cream. Två handkrämer i samma kalender. Inte favorit. Inte favorit alls faktiskt. Dock gillar jag Nuxe handkräm. Jag har haft den här förut, jag tycker att den är trevlig. Den är väldigt mjukgörande och härlig. Men jag behöver inte två i samma kalender. Måste jag ändå säga att jag inte gör. 21. Nu har vi de fyra sista luckorna. Måtte de vara så jävla bra nu. Ifrån Beauty Act har vi fått deras... den här tycker jag jättemånga om. Det är 7% niacinamid retexturizing toner. Det är en superlystergivande, och samma sak som jag pratade om niacinamid innan. Jobbar med elasticiteten i huden, gör så att den ser smidig och plumpad. Och stärker hudbarriären väldigt mycket. Otroligt populär toner. Väldigt, väldigt omtyckt. Vilket jag förstår. 22. Bebis sample igen då. Vi har fått, det här är också en ny grej från Origins. Och jag har också öppnat Origins kalender. Den kommer på min kanal också här när som helst. Det är Ginseng Glow Boosting Mask. Jag har den här fullstorlek. Jag har testat den lite grann, inte jättemycket. Men jag tycker att den är trevlig. Ganska okej sample storlek. Ganska liten, men ganska okej. Kul ändå, måste jag säga. 23. Där har vi fått Skin Treats Eye Cream i full storlek också. Och det här är en ginger och peptid eye cream. Jag har testat en ögonkräm ifrån Skin Treats som jag tyckte väldigt mycket om. Men jag är osäker på om det är just den här ginger och peptid. Kanske. Men det är sagt, som sagt, jag tycker väldigt mycket om Skin Treats. Så I like that a lot. Jag kommer testa den om jag då inte är den som jag har hemma redan. Trevlig liten produkt. Full storlek också. Nu måtte det vara något bra i 24, hörni. Det är semi-tungt. Okej då. De får en ursäktande kram. Det är en full storlek på deras Soft Filter Glow Cream. Det är en superfin dagkräm med
alltså lite lyster i, och den är fenomenal under smink. Den är gjord också för att verkligen så här prima huden, den har vitamin C. Jag tror att den ljusar upp och jämnar ut tonen väldigt mycket, och den är väldigt väldigt bra. Fullständig också. Alltså det jag kan säga om den här kalendern direkt är, ja, den är bra. Är den bättre än förra året? Lite svårt att säga, jag borde titta på den videon igen. Jag tror att den är ungefär lika bra som förra året. Det var bara det att den kom en sån jävla smäll förra året och gjorde oss allihopa bara, oh my god, det här är så bra. För det var verkligen årets banger förra året alltså. Mycket fullstorlekar. Väldigt mycket fullstorlekar, men alla märken som Kix inte liksom äger eller är delägare i eller du vet så, är ganska små. Och jag tycker att det är lite tråkigt. Det är också faktiskt majoriteten av grejerna är faktiskt nästan inte till ansiktet. Jo då, majoriteten av sakerna är till ansiktet. Men det är mycket till kropp, fötter, händer, hår, du vet så. Men svar ja, jag tycker att den är bra. Jag tycker att den är prisvärd. Man får väldigt mycket för pengarna. Men den är bara ett uns lite sämre än förra året. Jag är supertaggad på den andra, som är typ mer sminkverktyg annat liksom än hudvårdskalendern i år. Ser supertaggad ut på den. Med det sagt så tror jag, om du köper den här kalendern så kommer du inte bli besviken. Alltså det gör jag inte. Jag tror att man kommer bli jättenöjd över den här, och det är också en jättefin gåva att ge bort. Så, I really like it. Sekunden som det kommer ut på hemsidan så kommer jag uppdatera reklamlänkarna redan för. Om jag inte hinner det innan du köper kalendern, så finns det en vanlig Kix reklamlänk under samtliga mina YouTube-videor. Där det står längst ner alla mina reklamlänkar. Där finns det allting som alltid finns. Kix, Lyko, you name it. Alla mina vanliga ställen jag brukar rekommendera saker ifrån. Och du kan klicka på den och sedan via den länken handla. Om det är så att jag är sölig. Tack för att du kikar på dagens video. Glöm inte bort att ni kan tävla om en sån här. Jag har som sagt köpt en sån här till er, så att ni får chansen att vinna en såklart. Tack för att ni kikar på dagens video. Och sen syns vi igen i min nästa. Hejdå!